Det låter ju ut. Åh nej. Visst känner ni säkert dig i ert hus eller va? Mattias, öppna dörren annars får du dåliga nyheter. Jag filmar in genom ert fönster. Jag måste gå och hitta elskåp. Mattias. Ser du den här i handen? Nej, jag ser inte. Åh, oh, vänta. Vad är det där? Nej, nej, nej! Vänta, nej, nej! The High Priestess! Oh, the Fool, okay! The Wheel of Fortune, the Fool! Okay, så vi det nu. The Devil, uh-oh! Spaghetti-o! The High Priestess! Oh, no, gul, därför! The Wheel of Fortune, röd! Upp. Death. Ni har inte ens några saker! Nej. Hur dog du? Spö. Jag har precis fixat lampan. Hej Mattias, jag är tillbaka igen. Hey. I'm back for more cards. Aw, man. Hallå, är någon hemma? Är någon hemma? Hallå. Hallå, är hon hemma? Hallå? Hallå? Är det någon hemma? Hallå? Ring polisen! Hallå? Jag tänkte bara filma här. 112. Det är någon man i mitt hus. Jag vet inte om suven kom in. Jag tror att han... Vad är det här? Jag tänkte bara filma lite här. Jag har nattscenen på min kamera. Snälla, kom snabbt. Är det någon på toan? Hallå? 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 Vad är det? Vad? Hallå? Hallå? Precis utanför garderoben. Jag gömde mig i garderoben så alltså. Okej, göm dig dit igen.